Då står vi här igen med Bruno och pratar Bundesliga. Det måste vi göra. Det måste vi göra såklart. Ja. Det vill vi göra. Ja. Och det är ett riktigt, riktigt tungt möte nu till helgen. Och jag tänker såklart på Schalke mot Bayern München. Ja. Hur ska det sluta? Ja, det där skulle man vilja veta i förskott. Vet du vad. Men, ja. Men jag tror faktiskt att det kan bli en jävligt bra match. Och den är frågan om inte Schalke har en liten fördel. Alltså på grund av att München har haft en tung match här nu. Och, Champions League. Ja, precis. Ja. Mot Manchester. Märks det inte lite så att Bayern verkar ha haft lite Champions League-fokus sista? För att de har ju förlorat två raka matcher i ligan nu. Och, Ja, men nu alltså, i Champions League-matchen var de ju riktigt bra. Det måste man ju säga. De kämpade verkligen. Ja. Och jag skulle vilja ha det så att Bayern vinner Champions League. Ja. Schalke ligan och Bremen pokalen. Och Bremen tar pokalen. Ja. Men vad tror vi om Schalkes chanser? Nu har man två poäng före Bayern München. Håller Schalke ända in nu? Är det de som... Ja. Du säger att du vill att de vinner, men du tror att de vinner också? Ja, åtminstone... Ja, jag tror att den här matchen kan ju gå hur som helst. Det kan bli oavgjort också. Mm. Troligen blir det där. Jag ska tippa det. Men, oavgjort. Ja, men då håller de distansen. Men lite extra poäng för Schalke. Ja. Därför jag tycker Kourani har liksom kommit riktigt bra igång. Jag menar, han gjorde båda målen och han gjorde dem snyggt som man ska göra. Som ja. Det är en gamla Kourani, tycker jag. Sett för som man inte har sett på evigheten. Ja. Och att, ja. När jag tänker på Kourani, du tänker att han har tre pass, va? Eller hur är det nu? Det är Panama, det är Tyskland och det är Brasilien. Ja, jag vet inte vad han har för någonting. Men han kör extra pass också, säger han. Ja. En timme innan de alla börjar träna. Ja, så ser. Att du ser, du har alla fyra pass. Ja, han kör på det. Han kör. Sen har vi Frankfurt Leverkusen också. Nu, det känns ju som att luften har gått ut Leverkusen lite grann. Ja. Är det dags för... Leverkusen jag tror inte de har... titta neråt i tabellen, nej. Nej, jag tror inte de har gett det ännu. Mm. Nej, de har fortfarande... Jag vet, det går fort alltså. Mm. Det är inte så stor skillnad där uppe, vet jag. Så att, Kan de slå Frankfurt och... Det är tre poäng där, vet jag. Slår kan de Frankfurt? Ja, det tror jag faktiskt. Mm. Det tror jag. Fast Frankfurt har ju också kommit igång. Men Bundesliga är inte slut där nu. Nej. Så att, men jag tror faktiskt att Leverkusen kommer att vinna den här matchen mot Frankfurt. Sen har vi Stuttgart mot Gladbach. Och Gladbach kommer med tre friska poäng. Ja, och det blev seger. De startade riktigt bra där, vet jag. Och de var ju duktiga också faktiskt. Om man tittar på matchen som helhet. Men fortfarande är det så att det back försvarade jag målet. Ja. Det fattar lite. Och Bobadilla från bänken. Ja, men han är... Han kan ge någonting. Jag tror att så småningom han är där. Vet jag. Så att, jag menar, varje gång när han är med så händer det någonting. Så det blir lite om extra fart där. Så, kommer jag han igång? På en annan Gladbach-nyhet här också. Vi har ju fått Patrik Andersson som expertkommentator på Bundesliga här nu när vi börjar sända på svenska här. Vad tror du, ja, Patrik jag... Andersson? Kommer han klara av det här? Ja, jag tycker det är jättebra. Vet jag. Så har vi en extra München-fan. Eller en München-Gladbach-fan menar jag. Fast han är båda ställena. Vet jag. Perfekt. Så att, det kommer vara kul att det är på svenska så kanske ännu mer folk som tittar och är intresserade. Ja. Vad har du för minnen av Patrik Andersson? Ja, väldigt mycket. Alltså, både från München-Gladbach-tiden och även sen i München. Tänker du på honom från Gladbach då? Ja, i Gladbach var han i Klippa där, vet du. Så att då var hela försvaret och allting hängde ihop. Och sen också, där var någonting. Alltså. Han gjorde den där lilla extra kryddan där för jag menar, får du bollarna fram och hela mittfältet. Va? Så det var ju hans... Det var hans revir, vet du, så att det var hoppas jag har bara bra minne där. Hoppas vi att han kryddar sändningarna med bra grejer, ja, också. Absolut, det ska vara kul. Första, eller den tidiga matchen på söndag har vi ju två lag som gjort bra ifrån sig de senaste åren. Det är Wolfsburg mot Hoffenheim. Ja. Det är ju lite mittenmöte här, ja. Med nionde plats, elfte plats. Men det verkar ju som att Djeko har kommit igång rejält med målskyttet här nu. Kan vi räkna med... Wolfsburg-seger här kanske?
Ja, jag skulle inte förvåna mig. Alltså, därför jag tycker att Wolfsburg har kommit ganska bra igång faktiskt. Mm. Och sen, men det är också Hoffenheim som krigar. För att det är typiskt det där, att det, ett år är man med där uppe och sen nästa år måste man kriga för att bli kvar. Va? För det, men jag tycker ändå då, att de klarar sig ganska bra ändå, tycker jag. Alltså, de är bra målvakt och sen ena Jugoslaven där som är rätt giftig där. Och sen Nilsson gör ett bra jobb också där. Så att det, ja, det kan bara bli lite tuffare. Men jag tror ändå att jag tror faktiskt Wolfsburg kan ta det där. De tar det. För de vill alltså. Plus att de har fått sitt maskineri igång där. Tycker jag i alla fall. Det ser så ut. Tror du att vi får se Dzeko kvar i Bundesliga nästa säsong? Det är mycket prat om att det är flytt till Italien. Ja, det är väldigt svårt att säga där, vet du varför, men fortsätter han inte där och utvecklas lite till, vet du, då är han inte kvar. Mm. Då blir det Italien, eller någon utifrån, eller Spanien, eller jag tror inte England, men just då, han är den där typ av spelare som passar bra i både italienska och spanska ligan, det tycker jag. Mm. Så att jag tror att han blir inte gammal där. Nej. Okej, men då ser vi nästa vecka då hur det slutar. Supermötet, så får vi kalla det. Schalke-Bayern då. Ja, det där får vi se om vi får någon riktigt bra fotboll. Och sen är frågan om jag också om nästa vecka om holländarna är med igen. Det verkar så att han är på gång. Jag hörde det i någon intervju att han hoppade och sprang. Han stod inte alls sjuk. Nej, precis. Han kanske har fått äta lite riktig korv här så han kommer igång igen. Han får det. Tack för den här veckan, Bruno. Tack själv. Tack. Hej.